En av mina stora hjältar och kanske flera valde att kasta in handduken lite smaklöst här i veckan. Som jag kom till Stockholm City för att lira på för gratten, så kom jag inte längre än till dörren på för gatten. Hurra ja, hurra ja, hurra ja. Sluten hade tutat i ett horn. Så vad skulle jag då göra för att träffa mina vänner? Vi som hade börjat sluta knarka en i sänder. Hold farm, oh, hold farm, hold farm. Jag satt dem allihop och tände på. Och för min del gör det ingen, men det gör mig så förbannad.